På linjer med hög turtäthet kan problem uppstå om bussarna kör i fatt varandra. För att säkerställa ett jämnt intervall mellan avgångarna kan regularitetskörning vara en lösning för att minska både trängsel och väntetider. För riktigt tät trafik kan regularitetskörning vara ett effektivare verktyg än fler turer eller längre körtider. Tillsammans med Skånetrafiken har vi testat det i Malmö. Linje 5 är en av våra största stadsbusslinjer med cirka 6 miljoner resor om året, så den är en väldigt viktig linje. På grund av framkomligheten så klumpade bussarna ihop sig lite, så vi fick flera bussar som kom efter varandra. Vi såg fördelarna med att införa regularitetskörning. Vi ville få ett bättre resandeflöde, en bekvämare bussresa för resenärerna helt enkelt. Mitt namn är Jessica Ahlgren och jag jobbar på Nobinas trafikledning. Takta är ett systemstöd som vi använder för att behålla den här regularitetskörningen så att det är jämn intervall mellan bussarna. Och då har vi släppt det här med tidtabell, så man har inte en jämn tidtabell där bussen kommer på en specifik tid. Utan det handlar om att det ska komma en buss var 50 minut eller vilket intervall man nu bestämmer sig för. Vi följer bussen på hela linjen och den ser ut så här. Det är en termometer som vi kallar den längst ner och där ser man en överslagsbild hur alla bussarna befinner sig just nu. Och sen har vi en interaktiv karta som är mer realtid där man kan zooma in och kolla exakt hur de rör sig på sekunden. Förarna gör ju det mesta själva genom att se i bussen på sin skärm hur de ligger till den framför. Men det är ju alltid en buss som är allra längst fram i ledet. Den kan ju inte lösa luckan som hamnar framför den. Och då har vi en insatsbuss som vi brukar stoppa in där det behövs för att täcka den här luckan där det blir ojämn regularitet. Det bästa är att man inte behöver vänta så länge. Jag behöver inte ens titta på tidtabellen. Jag går bara ut och så kommer en buss. Kunderna har märkt att de har fått lite bättre plats på bussarna. Och det innebär att bussarna kommer i sin femminutstrafik utan att klumpa ihop sig. De får bättre valmöjligheter och bekvämare resa. Takta är ett paket med åtgärder som dels består av ett systemstöd till föraren och ett systemstöd till trafikledaren som ger dem båda full koll på läget. Väl utarbetade arbetssätt och rutiner utifrån de lokala förutsättningarna och all nödvändig utbildning och personalplanering för uppdraget. Och med hjälp av Takta kan vi säkerställa en mer pålitlig trafik med mindre trängsel och kortare väntetider.